Ja, då har jag fått med mig tre gäster här i studion. Mona Sahlin, tidigare partiledare för Socialdemokraterna. Per Nilsson, kommunikationschef för Moderaterna. Och Julia Kronlid, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna som sitter i utrikesutskottet. Mona Sahlin, ert systerparti går då framåt lite grann. Men osäkert om man ändå behåller regeringsmakten. Vad är din förklaring till det resultat vi ser här? Ja, det känns väl nog lite bitterljuvt just nu för socialdemokratin i Danmark. Det är en framgång. De har gått upp framförallt i valrörelsen. Jag tror att Helle Thorning-Schmidt har stärkt sin personliga roll. Men om man tappar regeringsmakten så var ju inte det mycket värt. Vad tror du att det beror på då? Jag tror att det framförallt är den ekonomiska politiken som har spelat roll i slutändan. Och där har regeringen lyckats på många sätt. Men sen är det ju frågan om invandringen som möjligen gör att vänster har tappat tok mycket till Dansk Folkeparti som kan ju vara det som avgör. Men socialdemokratin har kommit starkare ut som regeringsparti än vad jag tror många trodde bara för några veckor sedan. Per Nilsson, er motsvarighet då, vänster backar ganska rejält. Invandringskritiska Dansk Folkeparti spås ingå, om det nu skulle bli en blå regering, så spås de kanske ingå i en sån regering. Vad tycker du om det? Ja, regeringsbildningen får vi se hur den ser ut. De har ju gjort det en tidigare lösning förra mandatperioden, så innan Socialdemokraterna kom till makten. Men det beklagar utvecklingen helt enkelt. Det är tråkigt att ett populistiskt parti växer. Det är tråkigt att vänster, som står för en liberal kraft, som står för en positiv syn på ekonomin och utvecklingen i Danmark, inte vinner mandat i det här valet. Julia Kronlid, Dansk Folkeparti har alltså ökat till 18,5% som det ser ut. Varför går det så bra för det partiet i det här valet? Ja, vi ser ju en trend över hela Norden, kan vi säga. Då har Sverigedemokraterna fått en rekordmätning i Centio på 22,1%. Och sen gör och Dansk Folkeparti gör den här på 18,5% ett väldigt bra val. Och det har också gått väldigt bra för till exempel samfinländarna i Finland. Så det här är en trend som vi ser i hela Norden. Och jag tror att invandringsfrågan, flyktingpolitiken har varit en viktig fråga för väljarna i Danmark också. Det har ju hänt saker i Danmark, det har varit terrorattentat, det har varit andra saker som har hänt som har kanske väckt upp den här debatten ännu mer på sistone. Och jag tror också det är så att väljarna känner sig trygga med Dansk Folkeparti. De har gjort lite grann i valrörelsen, ni vet vad ni har oss. De har inte behövt kanske slå sig fram lika mycket i den här debatten, för väljarna känner sig trygga med dem, de vet var de står och de kanske hellre vill ha ett bra original än en kopia. Okej. Mona Sahlin, ja, valrörelsen har ju handlat mycket om just invandring. Mm. Och det är ju inte bara det blå blocket som har varit inne på hårdare tag, utan även Socialdemokraterna har ju lovat hårdare tag och man har också infört stramare politik på olika sätt. Alltså, vad säger du om den politik och den retorik som statsministern har använt sig av? Jag är ju väldigt kritisk mot det. Och det har varit en utveckling under väldigt lång tid i Danmark när det gäller både socialdemokratin men också andra partier. Man har så att säga låtit Dansk Folkeparti få bestämma över nästan hela den inrikespolitiska debatten. Och i en tid när miljontals människor är på flykt från terrorn i Mellanöstern så diskuterar dansk socialdemokrati och dansk vänstre huruvida det ska vara 3 000 eller 7 000 eller 10 000 som kommer in i Danmark. Jag beklagar det. Det fanns tillräckligt mycket hårda välfärdsfrågor som borde ha dominerat. Men det är också så att Danmark är inte Sverige. Men varför sticker Sverige ut? För vi ser ju en liknande utveckling i både Norge och Finland. Inte bara liknande. Där sitter man i regeringsställning tack vare de borgerliga partierna. Och vad beror det på att Sverige är så annorlunda då? Delvis beror det på att Sverigedemokraterna är ett annorlunda parti som har en helt annan, ren rasistisk historia än vad man har både i Danmark och Norge. Men sen spelar det också roll att de två stora partierna, Socialdemokratin och Moderaterna, har varit väldigt tydliga med att man inte vill ge inflytande. Och att Sverigedemokraterna ju, det var ju därför DÖ, decemberöverenskommelsen kom, har sagt att man tänker fälla varje regering som inte spelar efter deras pipa. Per Nilsson, så det är annorlunda parti. Ja. Per Nilsson, vad är din förklaring till att invandringsfrågan har blivit så stor i både vänstres och Socialdemokraternas politik? Ja, Danmark är ett land som har gått igenom en ordentlig ekonomisk kris, värre än den i Sverige, med en fastighetskris som drabbade många hushåll. Och det har varit
Samtidigt har man stora problem med integration. Arbetsmarknaden fungerar inte särskilt väl. Man har stort utanförskap, hög arbetslöshet i vissa områden och i vissa grupper och så. Och då finns det en allmän samhällsbeskrivning kring att integrationen måste förbättras. Och då tar det tyvärr populistiska uttryck och felaktiga uttryck. Men det finns ju även, som vi kan se, nymmes till i alla fall en konstruktiv debatt hur man kan förbättra den danska arbetsmarknaden, hur man kan göra Danmark till ett land där fler kommer i arbete. Och det är ju en sån diskussion vi vill se i Sverige också. Julia Kronlid, alltså, ni fick ju då väldigt bra opinionsundersökningar, siffror som kom idag. Det var 18% den ena, 22 sa det 22, den andra. 22,1%, ja. Ni är alltså ungefär då lika stora eventuellt som Dansk Folkeparti. Mm. Ändå så är ni ju väldigt olika. I Danmark betraktar man Dansk Folkeparti som ett ganska rumsrent parti. Man har släppt in dem i värmen. Varför tror du att ni inte har lyckats med det som de har lyckats med? Jag tycker att det handlar inte om oss. Jag tycker att vi har lyckats att nå väljarna uppenbarligen. Så ser väljarna vår politik. De ser att vi har en bred politik. Att vi är på väldigt många områden och väljarna har förtroende men för oss 22%. Men är det inte någonting det handlar ju som om att de andra partierna i Sverige tar en extrem hållning om man jämför med övriga nordiska länder med att hålla ute Sverigedemokraterna med decemberöverenskommelsen. Och det handlar också om att Socialdemokraterna, Moderaterna och andra partier inte lyssnar till väljarna. Det är viktigare att hålla ute Sverigedemokraterna att lyssna till väljarna. Det ser vi ju med decemberöverenskommelsen. Det är ju väldigt många väljare som är otroligt kritiska till decemberöverenskommelsen. Och vi ser vilket stöd till exempel nu Finn Bengtsson fick som trotsade decemberöverenskommelsen. Mona, stora debatter i media. Ja, men det vägrar de andra ska att lyssna låta, ja, men det ska ju bara tipsa om att jag hade typ över 40% i vissa opinionsmätningar och det blev annat i valet. Så man kanske inte ska vara fullt så kaxig när det gäller opinionssiffror. Men sen vill jag påminna återigen om att svensk politik är inte samma som dansk. Sverigedemokraterna är inte samma parti. Vi har en majoritet, en stor majoritet av svenska väljare som ser invandring som en tillgång och som vill försvara att vi är ett land som tar emot flyktingar nu när så många flyr ifrån terrorns ISIS. Så att jag sätter mitt hopp till att mitt gamla parti och Moderaterna kommer att fortsätta våga ta den här diskussionen mot Sverigedemokraterna och att Sverige blir det land i Norden som inte har en regering där de ingår. Vi måste dra ett streck där för tiden är ute. Jag får tacka så jättemycket för att ni kom alla tre ikväll. Vi ska tillbaka till Köpenhamn nu.